Ja, var var vi nu? Jo, nu är det dags att lämna över till Martina Née. Du arbetar, hej, välkommen. Hej. Du arbetar som jämställdhetsrådgivare på den internationella organisationen WaterAid. Och du arbetar också dagligen med att stötta programverksamheten i WaterAids 28 programländer. Men också med policy- och påverkansarbete i Sverige. Du ska berätta om WaterAids arbete med mensfrågan och förklara för oss hur mensfrågan inte bara är en fråga för individen utan för hela samhället. Varsågod. Tack ska du ha, tack snälla och stort tack för inbjudan till den här fantastiska dagen om det så viktiga ämnet mens. Tack Borås högskola för att ni bjöd in oss till den här möjligheten och tack också till Lindex som faktiskt var de som uppmuntrade oss att anta utmaningen och vara med och presentera vårt arbete idag. Vårt partnerskap med Lindex är ju någonting som möjliggör stora delar av vårt arbete med mensfrågan. Så jag ska ta er igenom vårt arbete lite här idag. Mitt namn är som sagt Martina och jag är jämställdhetsrådgivare på WaterAid. Och idag så kommer vi fokusera lite på varför det här är viktigt för hela samhället och inte bara för individen. Först lite grann om vår organisation WaterAid. WaterAid är en internationell organisation som grundades 1981 i Storbritannien och har funnits i Sverige sedan 2009. WaterAids vision är en värld där alla överallt har tillgång till rent vatten, sanitet och hygien. Och vårt uppdrag är att bidra till positiv förändring för människor som lever i fattigdom och som ofta lämnas utanför genom att säkerställa tillgången till säkert vatten, bra sanitet och god hygien. Och detta är alltså vårt expertområde. Och där är mensfrågan central, vilket vi kommer att komma till. Vi arbetar över hela världen. Vi har programverksamhet i 28 länder och är närvarande i 34 länder runt om hela världen. Där vi är störst i södra Afrika och i södra Asien. Men finns även närvarande i Latin- och Sydamerika. Vi ska nu prata lite mer om mens som är dagens tema. Och mensfrågan är en stor och central fråga för WaterAid och både i Sverige och globalt. Och globalt så sitter WaterAid med, vi är en av grundarna av det som heter The Global Menstrual Collective, som är ett nätverk, ett samarbete mellan globala organisationer som jobbar just med mensfrågan. Det är olika icke-statliga organisationer men också många av FN-organen som sitter med i det här nätverket, The Global Menstrual Collective. Och genom den gruppen så har WaterAid nyligen varit med och tagit fram en ny definition på engelskans menstrual health och som vi på svenska benämner som menshälsa. Definitionen menshälsa eller menstrual health ger ett gemensamt språk och förenar ansträngningar för att stödja just bredden av mensfrågan och behoven kring menstruation. Och det här är en definition som är grundad i Världshälsoorganisationens definition av hälsa och kompletteras med beskrivning av kraven som behövs för att uppnå menshälsa under hela livscykeln. Definitionen lyder så här: menshälsa är ett tillstånd av fullständigt fysiskt, mentalt och socialt välbefinnande och inte bara frånvaron av sjukdom eller svaghet i förhållande till menstruationscykeln. Och för att då uppnå menshälsa så innebär det att kvinnor och flickor och alla som menstruerar under hela sin livslängd har tillgång till information om mens, mensprodukter, rent vatten, toaletter, men också om det skulle behövas diagnos, vård och behandling. Men också att man har tillgång till en positiv och gynnsam och respektfull miljö och frihet att delta i samhället
på lika villkor. Och genom att använda den här definitionen på mäns hälsa så kan man sammanföra intressenter över sektorerna. Och man får ett gemensamt ordförråd som kan stödja samarbete och även investeringar i sektorerna. Och det kan vara även om det är sexuell och reproduktiv hälsa, gender, utbildning, vatten, sanitet, hygien. Om vi har ett gemensamt språk så underlättar det också för samverkan och samarbete. Och menstruation är något som påverkar människor från barnsben upp till menopos, klimakteriet, oavsett var någonstans man befinner sig. Det påverkar kvinnor och flickor, men även de som inte identifierar sig som kvinna eller som lever som transperson. Och det påverkar även de som lever med funktionsnedsättning. Och det är därför viktigt att utvecklingsinsatser är inkluderande, men också att de startar tidigt för att säkerställa att barn har kunskap om mens. Så att när de blöder för första gången så vet de vad det är som händer. Och de vet vart de kan hitta mer information och vem man kan prata med. Det är också viktigt att insatser ser till att flickor har bra toaletter på skolan och tillgång till bra mensskydd som passar dem. Så att de kan fortsätta vara närvarande i skolan även när de har mens. Och samma saker gäller såklart i hemmet och även kring reproduktion som efter förlossning till exempel. Men lika viktigt är det att arbetsplatser och offentliga miljöer som till exempel vårdinrättningar också har bra toaletter, rent vatten så att ingen blir hindrad i sitt liv av det faktum att hen menstruerar. Och utvecklingssamarbetet behöver också se till att kvinnor som är i slutet av sin reproduktiva cykel har kunskap om menopos, har tillgång till rent vatten, har tillgång till toaletter och bra mensprodukter, till exempel om man får ett ökat blodflöde. Och genom hela livet och på alla de här platserna i livet så är det avgörande att personer som menstruerar inte blir hindrade av negativa sociala normer runt mens. Och den här nya definitionen av menshälsa inkluderar alla de här aspekterna. Och det är något som vi på WaterAid uppmuntrar alla som jobbar med mensfrågan att använda den här definitionen av menshälsa. Så till vårt arbete då. Vi har en holistisk approach till arbetet på menshälsa. Och jag tänkte gå igenom det lite övergripande först och sen gå in lite mer i detalj i ett par områden. Vi arbetar alltid med att stödja utvecklingen av en stärkande och gynnsam miljö för personer som menstruerar. Och vi fokuserar på att arbeta just med sociala normer, att de ska vara positiva och att man ska känna en egen makt över sin situation. Och också att vi arbetar också med stärkta system och ansvarsutkrävande just i samhällsfrågorna kring det här. Sen så har vi ett gäng olika interventioner som vi arbetar med, ibland med alla, ibland med delar av dem. Det är information och utbildning, det är vatten, sanitet och hygienfaciliteter inklusive avfallshantering. Och det är möjligheten till ett individuellt val av bra mensprodukter. Eftersom alla som menstruerar vet att det kan vara individuellt vad man tycker om, vad som funkar för en beroende på hur mycket man blöder och beroende på vilka preferenser man har. Så att vi samarbetar oftast med olika typer av produkttillverkare för att säkerställa just att kvinnor ska kunna välja det som passar dem bäst. Men de områdena som jag kommer gå in på lite närmare idag, det är stärkta system och ansvarsutkrävande, vatten och sanitet och hygienfaciliteter och information och utbildning. Och jag börjar då med stärkta system och ansvarsutkrävande. För mens betraktas ju av många som något ytterst privat, som det är upp till personen som menstruerar att själv hantera. Men när det inte finns de rätta förutsättningarna i samhället för att faktiskt ta hand om sin mens, då är det också samhällets ansvar. Och det är viktigt att regeringar, kommuner, myndigheter
deltar i arbetet att säkerställa att personer som menstruerar har möjlighet att delta i samhället på lika villkor. WarTrade har därför tagit fram en guide som stöttar just kommuner och lokala myndigheter för att utvärdera toaletterna som de ansvarar för i de offentliga rummen från ett genusperspektiv. Jag tänkte som ett exempel visa er lite delar från den här guiden. Den heter The Female Friendly Public and Community Toilets, A Guide for Planners and Decision Makers. Och i den här guiden så vägleder vi kommuner och städer kring hur man faktiskt kan säkerställa att toaletter möter kvinnor och flickors behov. I många låg- och medelinkomstländer så är offentliga toaletter eller delade toaletter i samhällen det enda toaletten man har tillgång till. Det är inte alls lika vanligt, framförallt inte i städer, att man har en toalett i hemmet. Och därför så sätter det här extra stort ansvar på de offentliga och gemensamma toaletterna. Vi har tagit fram i den här guiden 6 olika kriterier och instruktioner för hur man säkerställer att toaletter faktiskt möter kvinnor och flickors behov. För i många fall i vår studie så har vi sett att de offentliga använda toaletterna inte gör det. Men de 6 kriterierna som vi har tagit fram är att toaletter måste vara säkra och privata och ha bra belysning. Det ska också vara uppdelat mellan kvinnor och män och i vissa fall genusfria toaletter, neutrala toaletter. Man ska kunna ha möjlighet att tvätta sig och sköta sin mens, byta och slänga mensprodukter. Det ska också vara tillgänglig för alla användare, så att även om man har en funktionsnedsättning så ska man kunna använda de här toaletterna. De måste också vara prisvärda och tillgängliga vid behov. För att har man en stor del av befolkningen som inte har egna toaletter i hemmen så är det extremt viktigt att de allmänna toaletterna och de gemensamma toaletterna faktiskt är öppna när folk behöver dem. Och de måste såklart vara välskötta och rena. Och det måste finnas möjlighet att också byta blöjor på barn. En del i den här guiden är att också stötta kommuner och städer att planera för det här arbetet och analysera vart man befinner sig i dagsläget. Och guiden föreslår också processer och lämpliga sätt för hur man kan involvera kvinnor och flickor i det här arbetet för att säkerställa att deras behov faktiskt möts. Och det här analysverktyget hjälper då staden att titta på hur många offentliga och allmänna toaletter man faktiskt har i dagsläget, för det är inte data och information som alltid finns där. Och inte heller var de är lokaliserade. Ofta så är det så att man finner kluster av toaletter på vissa ställen, men stora områden som är helt utan toaletter. Och det är tyvärr ofta vanligt förekommande i områden där personer inte heller, familjer inte heller har toaletter hemma, vilket innebär då ett stort problem för dem. Och vi tittar också på de befintliga toaletterna, till vilken utsträckning uppfyller de kvinnor och flickors behov och vad kan man göra för att uppgradera dem om de inte gör det. Vilka områden som sagt saknar toaletter och sen då vad är det som nu behöver göras och hur kan man gå vidare med det här. Så det här är ett sätt som WarTrade arbetar på, att rent konkret faktiskt hjälpa till med det här ansvarsutkrävandet. För det är ju inte internationella organisationers egentliga ansvar att leverera den här servicen till medborgare, utan det är ju samhällets ansvar, staten eller staden eller kommunens ansvar. Men det finns stora glapp här och därför så arbetar vi ganska mycket med det här, just att hjälpa till, säkerställa att man har kapaciteten bland tjänstemän och i planeringsprocesser och i budgetprocesser. Nästa område då som jag tänkte nämna lite grann är just vatten- och sanitetsfaciliteter.
Och jag tänkte att jag skulle lyfta lite vad också Lindex har varit inne på, just det här arbetsplatsperspektivet, som jag tycker är ett perspektiv som ganska ofta glöms bort. Ofta så pratar vi om skolor framför allt, vilket är jätteviktigt. Men det är också viktigt att titta på kvinnor som arbetar och vilken möjlighet de har att sköta sin mens. Så jag tänkte att vi skulle bege oss till Bangladesh. Och i miljonstaden Dhaka i Bangladesh så är det väldigt många som är beroende just av offentliga och allmänna toaletter under sin arbetstid framför allt. Det är många kvinnor som arbetar just på marknaden, där de säljer grönsaker, lagar mat eller säljer olika varor. Och kring de här marknaderna, där det framförallt är kvinnor som arbetar, så har det i Dhaka under väldigt lång tid inte funnits några offentliga toaletter. En studie som vi gjorde 2011 visade att Dhaka då, som då hade 7 miljoner invånare, som idag har runt 15 miljoner invånare, endast hade 47 offentliga toaletter. Och av de här 47 offentliga toaletterna så var bara 3 av 4 faktiskt anpassade efter kvinnor och flickors behov kring menshälsa. Och 60% av de här toaletterna hade heller ingen tillförlitlig vattenförsörjning. Och fler än 8 av 10 toaletter hade heller ingen belysning. Vilket gjorde att de här toaletterna var oerhört osäkra för kvinnor och flickor att använda. Och de var inte heller anpassade för att kunna sköta sin menshygien. Så att det var många som valde bort att faktiskt använda dem. Så tillsammans med WaterAid så gjorde staden Dhaka en stor intervention på det här området. Och vi implementerade 100 nya offentliga toaletter som var då anpassade efter både kvinnor och mäns behov. Och som var tillgängliga för personer med funktionsnedsättning. Som var placerade också på strategiska punkter som var analyserade utifrån ett genustänk. Till exempel kvinnor, vart befinner sig kvinnor, vart befinner sig män under dagarna och vart finns det ett stort behov av offentliga och allmänna toaletter. De här toaletterna är också helt gratis att använda om man inte har råd att betala. Till exempel om man lever som hemlös. Och det här är Rikita, hon är 30, hon arbetar på den här marknaden där hon har en matbod. Och innan vi gjorde den här interventionen så fanns det ingen toalett nära den marknaden som hon hade. Och hon säger så här: mitt företag har blomstrat sedan den nya toaletten. Innan fick jag stänga mitt marknadsstånd varje gång under dagen för att åka hem och använda toaletten. Men nu kan jag ha mitt företag öppet hela tiden. Och det här har påverkat min verksamhet mycket. Och det hjälper mig också att känna mig ren. Så arbetsplatser kan se olika ut runt om i världen. De kan ibland vara på fabriker, som vi hörde Lindex prata om. Men de kan också ibland vara mer informella. Och då är det oerhört viktigt att man ser till som stad eller kommun att det faktiskt finns möjligheter att tillgå toaletter, vatten och kunna sköta sin menshygien. Den sista delen som jag tänkte berätta lite om är just information och utbildning. Och en grupp som ofta lämnas utanför informationen kring mensfrågan är flickor som lever med funktionsnedsättning. Och det är faktiskt så att 1 miljard människor globalt lever med funktionsnedsättning. Och 1/3 av dem är kvinnor i reproduktiv ålder. Så det här är en väldigt, väldigt stor grupp med människor. Och därför så gjorde WaterAid tillsammans med London School of Tropical Medicine and Hygiene och tillsammans med lokala funktionshinderorganisationer i Nepal. Vi gjorde en studie för att titta på flickor som lever med funktionsnedsättning. Vad har de för behov kring sin menstruation? Och några resultat från den forskningen
var att för personer som har fysiska funktionsnedsättningar är vatten- och toalettfaciliteter allra viktigast för att självständigt kunna hantera sin mens. Och för människor som har intellektuella funktionsnedsättningar, de står inför de absolut största svårigheterna. Och de har minst tillgång till någon form av information eller lämpliga faciliteter. Den här studien fann också att många av de här flickorna överhuvudtaget inte gick i skolan. Och under sin menstruation så var de tvungna att hålla sig hemma inomhus under hela perioden. Så efter att ha genomfört den här forskningen så utvecklade vi ett projekt just för flickor med intellektuell funktionsnedsättning, eftersom det var det största behovet som vi såg. Och det här var faktiskt det första mensprojektet för personer med intellektuella funktionsnedsättningar och deras vårdgivare i sitt slag i något låg- eller medelinkomstland. Så jag tänkte visa ett par delar från det här arbetet. Vi tog fram en utbildningskampanj som hette Bechesta. Och det här är Bechesta och hennes mamma Pirana. Och Bechesta är huvudrollen i det här utbildningsmaterialet. Och hon togs även fram som en stor docka. Och genom den här dockan, så kunde vi leverera information och underlätta för en beteendeförändring för flickorna i det här projektet. Och en stor Bechesta-docka användes vid gruppträningar för att kommunicera just kring vad är mens, vad gör det och vad händer med din kropp och hur kan du behöva hantera din mens. Och de unga kvinnorna lärde sig då att förstå när Bechesta behöver byta mensskydd, när hon har ont i magen och vad hon kan göra för att underlätta den smärtan och varför hon har ont i magen. Och den här dockan blev också ett verktyg för flickor att använda i sin kommunikation med sin vårdnadshavare kring sina behov och sitt mående. Och några resultat från den här kampanjen var just att de här flickorna upplevde en ökad förmåga att hantera sin mens med större självständighet. Och de uttryckte även ett ökat självförtroende. Och de kände en stolthet och en äganderätt över Bechesta-kampanjen och de olika komponenterna. Och vårdnadshavarna rapporterade att vissa flickor nu var faktiskt lugnare under sin menstruation. Och att det skedde mer kommunikation mellan vårdnadshavarna och flickorna under menstruationen. Och ett resultat var också att det blev en ökad förståelse för just hur vårdnadshavare kan stödja en annan person under sin menstruation. Så det var ett väldigt lyckat projekt i Nepal som vi nu tittar på att ta vidare och att skala upp i andra länder och även i andra delar av Nepal. Så avslutningsvis så vill jag bara lyfta den här bilden igen och verkligen trycka på det här att mens är ju någonting som händer individen. Men det är också ett ansvar för hela samhället och inte bara för den som blöder. Och för att kvinnor och flickor ska ha en god menshälsa och för att de inte ska begränsas i sitt liv så behöver också samhället ta ansvar för att skapa rätt förutsättningar för det här arbetet. Det var det för mig. Tack så mycket för den här möjligheten att presentera vårt arbete och också för möjligheten att få lyssna på er andra under dagen. Tack, tillbaka till dig Åsa. Ja, tack så mycket Martina Né, det var upplyftande att se ert arbete, verkligen. Sen blir man också sådär, vad mycket det är att göra och vilket tålamod man måste ha. Får jag avsluta med kanske 1 eller 2 frågor? Angående offentliga toaletter. Det förekommer ju mest i städer. Hur ser förutsättningarna ut för att sköta sin menshygien ute på landsbygden? Ja, om man tittar mellan stad och land så finns det olika typer av utmaningar skulle jag säga. I staden så har vi ju ett stort problem just att man bor väldigt trångt.
Och där så kan det vara svårare att till exempel bor man i ett slumområde, att det kan vara svårare att få plats med en toalett hemma till exempel om man bor många trångt i ett litet skjul. Och därför så blir man väldigt beroende av allmänna och offentliga toaletter. Men även för allmänna och offentliga toaletter så finns det i staden väldigt lite utrymme för att ha dessa nära områden där folk bor, och speciellt låginkomsttagare. På landsbygden så finns det ju lite mindre infrastruktur när det gäller till exempel draget vatten i ledningar. Men man har fördelen att det finns lite mera utrymme. Så det finns ofta bättre utrymme att till exempel ha en toalett. Men däremot så kan det finnas sämre service när det gäller till exempel tömning av den toaletten. Det är väldigt vanligt att byar på landsbygden inte är kopplade till ett avloppsnätverk till exempel. Och därför behöver torrtoaletter eller latriner som behöver tömmas oftast. Det är samma sak med vatten egentligen på landsbygden, att det finns mer plats att ha gemensamma brunnar till exempel för vatten, men kanske mindre infrastruktur att få in vatten i hemmet, i vattenledningsnätverk och så vidare. Så det är lite olika typer av utmaningar. Men vi får tacka för det, och sen vi håller ihop och fortsätter kämpa för allas mensrätt. Jättebra. Tack Martina. Tack ska ni ha. Tack.